här? Trasigt golv. Oj, oj, oj. Spännande. Det känns som att det är någon som öppnar dörren. Ja, det är jag som håller på. Har ni brallor båda två? Ja. Okej. Det är en villager som försöker komma in i en dörr. Men han klättrar bara upp på vines. Men jag vet inte vart ni tog vägen. Så, vi är här. Det fanns ingenting här ändå. Det såg ut att vara någonting här. Men... Ja, nu ser jag er. Nej, jag ser ju inte er på kartan. Jag ser ju bara mig själv. Men det har ju den här lilla grejen, ser den där saken ner till vänster på kartan som är något rött på. Ja, just det. Man kan kolla på kartan. Ska vi gå dit kanske? Ja, det tycker jag. Ja, jag tror det. Det stod ju The Volcano Has Been Active. Ja, då gör vi det då. Då går vi dit. Det kanske är vulkanen. Det låter bra. Följ mig! Följ mig! Vi måste följa mig! Nu har vi en creeper. Creeper, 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 creeper. Det är en väg. Det är en väg. Ja, det var fel håll, men det var en väg. Creeper, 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 zombie, creeper, creeper. Warning, jungle is uncharted and dangerous. Gideo! Åh, spawner, spindelspawner. Och tjena, vad mobs! Oj, oj, oj. Alla går på dig, tydligen. Ja, jag kutar härifrån. Jag ser, här är en till spawner. Jag har lampa. Har du lampa? Ja. Oh. Jag ska sätta lampan på spawnen. Ja, jag har satt fackor på dem. Här hittar jag ett hus! Aha. Oj, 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 oj. Jesus! Det är trä här man kan gå in i. Helvete! Så jag gör... Byta. Spåner här inne. Det, man kan gå upp i... Jag vet inte, ni såg väl mig på kartan va? Ja. Men jag är spindeljävel. Fast vi har inte samma karta nu. Jag sprang ju bara iväg, jag var tvungen. Det var ju så mycket mobs där. Yes. Men jag tror jag vet vart du sprang. Ja, för det är ett jättestort trä här. Som man kan gå in i. Det är glas i det där nere. Okej. Okay. Vad är det här för någonting? Är det någon glas... Vad står det? Here is one piece of the mechanism. Aha! Oj. Åh. Ska se om jag ser det på kartan. Nu rensar jag den här lådan ifall inte ni hittar hit. Åh! Spindel jävel! Mitt i trädet! Jag ser... Där har jag. Vulkanen! Förbannade jävel! Förbannade jävel! Ska vi med oss vid vulkanen? Vi kan ses vid vulkanen. Ja, precis. För den ser ni ju ändå på kartan. Jag tror jag är här. Vad är det här för någonting då? Det här? Vad är det här? Ja, och du är rätt. Jag är där uppe. Jag ser dina. Är du på väg mot vulkanen, UFO? Yes! Yes. Ja. Heter du UFO? Jo! Då kommer jag också dit. Eller vi går dit, vi också. Livsfarliga grejer. Wow! Kom släpp in, mig, släpp in mig, släpp in mig, släpp in mig, släpp in mig! Jag har rensat. Ja, inne. Men jag måste äta. Not so fast. We aren't going to let any old person get in. Prove you're worthy and find mechanism piece to get inside. Ja, jag har ju en. Vad kör du då? Vänta, jag måste äta. Jag kör softies cam. Ja, jag var uppe i det här. Jag och får ju upp två stycken när jag går in på. Det här var fin vulkan det var. Ja, vart är du då? Är du i närheten av den? Jag är i huset som du sprang ut i alldeles nyss. Jag har en creeper och ett skelett utanför. Jaha, jag... Var är du då? Jag är vid vulkanen. Men vilken vulkan? Är det här en vulkan? Kolla kartan. Ja. Den där med rött på. Nej, ja, där är inte jag. Men gå dit. Ja, vi är en jättestor, ett stort tempel. Jaha. Och jag ser två grejer på min karta. Det gör jag också, men nu är jag vid vulkanen. Okay. Ja, för jag ser där. Inte den andra grejen. Ja, men du, då tar jag och börjar sätta fart mot det då. Ja, för jag vill ta en titt på eran karta sen. Och jämföra lite. Mm. För man skulle väl ha en... Jag har lite armor här ifall någon vill ha. Ja, tack. Det är chainmail. Så det är bättre än... En läder. Sa jag förut att jag hade byxor? Mm. Då ljög jag.
Jaha, men jag har byxor. Jag har är ett byxor. Jag har både leather pants, leather tunic, chain leggings och oh! chest. Jag hör grejer inne i vulkanen. Är du här? Jag är vid vulkanen. Ja, för men det är en väg på ena sidan. Okej. Okay. Som man det är blaze rods där inne. Blaze rods. Alltså blaze gubbar. Ja, blaze. Hej. Hey! Där är vägen. Titta på. Ja, men hej. Gör det nå. Det är jag. Här nu kastar jag brallor på backen. Brallor på backen. Och här kan du få byta ut din chestplate. Då gör jag det. Ja, oh, har du bara ett träsvärd du får? Bröstplatta. Ja, det tar slut snart. Nej men här springer du och vad är det här då? Köttgrottan. Har... Tack så mycket. Ja, oh, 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 varsågod. Jag har hade. Ska vi in i köttgrottan? Yes. Det tycker jag. Oh. Vänta, vänta. Vänta, stå, kom hit Linus. Upp, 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 upp. Still, stå still. Stå still. Kom vi får. Vi får. Kom, kom, skynda dig. Kom, ställ dig. Ja, okej. Ja, kör. Eld så nu. Will not be a way out. Va? Think before entering, for the way you came in will not be a way out. Du missade en skylt. Det var därför det vart konstigt. Oj, oj, oj. Creeper. Jag ser ingenting framför mig. Nej, du ska gå på en grej där. Creepen slog sönder väggen. Aha. Och här var en till creeper. Vad är det här då? Äckliga ljud. Ja, det är Blaze. Oh nej. Lavalabyrint. Hittar jag. Och en spak. Oh, jag hittade DV. Jag hittar vägen. Där, där, upp, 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 upp. Jag hittar vägen ut. Ja, vi ger ner oss samma skatter. Jaha, men jag hittar vägen i alla fall. Så vi behöver inte leta igenom den här mazen sen. För jag hittar direkt. Kul för dig då, vi attackerar det här. Ja, men jag är också här nu. Ja. Går den? Ja. Lys upp igår. Där det är mörkt. Ja. Oh. Djupare in i köttgrottan. Oj, nu är vi längst ner. Här är det lite mer ljus. Vad sa du? Gubbar i en köttgrotta? Ja, här. Welcome to the fire temple. Here is one of the three mechanism pieces. Oh, så nu har jag... Och här fanns det chain helmet, golden sword. Golden sword är värdelöst. Jo, jag vet. Men det är Shane Helmet. Shane Helmet kan du få ta, ja. Ja, det är pimp, det är det. Det är det viktigaste. Ta lamporna där också. Ja, men... Torchlampa. Ja, jag har 62. Jag har 20. Då ska vi ta och se... Var f*** får grejerna jag tog då? Ska vi skita oss ut innan den här potionen? Var går ni någonstans? Var slut. Vi gick upp här bara. Där. Hej! För nu har vi ju den där spaken vi skulle ha här inne. Ja, vi springer upp då. Ja, vi skyndar oss ut här nu. Här nej, var jag gick fel tror jag. Ja, jag tror det här då. Jag brinner så jag ser inte vart det går. Här var det. Okej! Okay. Nu fast inte nu. Jaha. Oh. Fy f***. Här åt du får. Jaha, jag hade bara kuta. Ja, för fasen. Här är jag ute redan. Jag hittade, jag gick rätt väg direkt gjorde jag. Jag var på tiden nu. Kan jag byta karta med någon av er bara så jag får titta på den andra? Ja. Du har ju, där uppe det är templet om man säger så. Där har du templet. Det är dit vi ska när vi har alla tre mekanismer. Längst till vänster eller? Precis. Den där lilla gråa pricken där. Precis. Ska vi upp och kolla dit nu ändå då, se ifall det är någonting där? Ja, det kan ju vara en där. Kan det vara. Vi kan ta det där åt och det är häråt där. Har ni något käk? Nej, en matare har jag. Då går vi hitåt då. Har du dåligt med liv eller? Nej, jag har 3 köttbitar saknas. Aha. Akta spindeln. Men kan, ja. Ska vi, ska vi sprinta bara rätt igenom eller så vi slipper... Vi sprintar man. Dubbel tapp. Dubbel framåt.
snabbt. Oj, oj, oj. Let's go! Aj, zombie. Aj, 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 aj. De är slåss för mig. Ja, på mig också. Aj, aj, aj. Ja, ah, nu. Found it. Du är som så här Inka-tempel. Ja. Oh. Just det. Här hittar jag både coal ore och lampor. Spännande. Oj, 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 oj. Du som Linus, du skulle ju komma ihåg vad som skulle sitta på lamporna. Spak. Just det. Ja, så det är två spakar och en pressure plate vi ska ha med andra ord. Och ligger det ingenting om det där? Nej, nej. Vad står det på skylten då? Det står... Ja, läs du. Not so fast, we aren't going to let any old person in. Prove you're worthy and find the mechanism pieces to get inside. Men då sätter jag ut spakarna så slipper jag dö med dem någonstans. Ja, kan du ju göra. Ja, du hade spakar. Ja, två stycken. Jag hittade en någonstans i byn och sen hittade jag den andra i det här eld... Vad heter det? Vulkanen. Då ska vi ha en redstone torch, men skulle man sno den från typ banken? Alltså det känns... Nej, det var ju en... inte redstone torch, det skulle vara en pressure plate. Ja, det skulle det vara, just det. Mm. Och vart tusan finns det? Redstone torch var på redstone ore. Ja, men du... Ska vi kolla den där lilla snöbiomen som är där? Norr om stan. Ja, det kan vi göra. Vi går dit. För det känns som att man ska dit i alla fall. Ja, för den är ju... Den är med på kartan liksom. Ja, precis. Jag springer bara. För annars kommer man bara vara fullt med mobs överallt. Om man bara står still. Jag är kul träffa Linus. Ja. Ja, jag fastnar överallt. Det är ingen idé att försöka döda dem, tycker jag. You go, girl. Men spring då för helvete. Oj. Torka bänken. Torka lilla bänken. Oj. Jag börjar få slut på mat. Jag har dödat lite grisar. Jag har också dödat grisar. Oj. Där var det flera stycken. Hello? Ja, vad rädd jag vart. Här kan du få om du vill koka lite mer. Ja. Åh, nice. Ja, jag har lite kött här som jag vill koka. Kött! Kasta in här. Finns det någon... Ja, det är kokött där. Jaha, där. Här, så. Alltså, det var ju en grej, kan ni ihåg det? På kyrkogården. Ja. Ja, just det. Där skulle vi ha redstone torch i den. Yes, och den fanns ju på banken. Ja, men den får vi inte ta. Den satt ju på väggen. Jag undrar om vi inte får det. Jag tror vi får det. Vi får ju inte förstöra någon block eller någonting. Men... Nej. Ja, jag det stod ju vilka grejer man fick ta sönder i början. Jag hade glömt bort det. Alltså, stod det? Ja. Men om vi kan sova sen här alldeles strax så kan vi gå bort och titta. Yes. Vad blir det här? Det blir 7, det blir 8. Hur mycket matar har du fått? Jag har en köttbit på. Jaha. En köttbit också. Och det ligger 7 i ugnen. Men då är det ju... vänta, då är det... Jag gör sådär. Du hade en. Då får du 2. Och du får 3. Och jag har 2. Då vart det jämnt. Jajamensan. Är någon som försöker ta sig in? Ska bara se om jag får lägga mig här uppe. För det fanns en säng här. 2 sängar. Ja, men jag har en också här. Ja, perfekt. Men då sover vi då. Det gör vi. God natt, pojkar. Sov gott. Sov gott. Älskar er. Så. Trevligt. No homo. No homo. Massive homo. Nu tog jag sönder era sängar. Ja, schysst. Härligt. Ska vi... Där är det där blocket i luften. Där man spånade. Okej. Okay. Så det är under... Ja, men kolla... Jo, bakom det huset vi sov i ungefär.
Du ser det hänger ett ensamt block mitt uppe i luften. Huset under det där blocket är början. Aha. Men vad de slår, håll käften, jävla skitzombies! Jo, vi fick ha sönder meloner, vete och enchantment table. Aha. Så det var inte så mycket mer än det. Ja, men om det, det beror ju på hur du läser. Måste ju läsa, läs om du läser som ett L. Så får du ta redstone torches också. Som ett L? Ja, du menar uppifrån och sen man svänger man åt sidan. Ja, såklart. Det är så vi läser här i Minecraft-landet. Do not break anything except enchantment tables, redstone torches och redstone. Ja. Ja, fast det... Jaha, no, jag vet inte. Jag tror vi måste ha missat något väsentligt. Ja. Det var ju alltså... Vi har ju två grejer alltså. Då ska vi pröva gå norr. Ja, men vi gör det. För en var ju i vulkanen. Det var ju så här ett svårt ställe. Ja. Mm. Den andra kommer jag tyvärr inte ihåg vart jag hittade. Jo, det var i banken var det. Mm. Det var ju också ett så här lite speciellt ställe. Så jag antar att den tredje grejen inte bara ligger gömd i ett trä någonstans. Antar jag. Då drar vi. Här var det snö. Är det snö? Här var det snö. Här borta har vi ju inte varit i husen i alla fall. Nej. Det vet jag ju. Hallå, är någon hemma? Buongiorno. Jag hittar en iron chestplate om någon behöver. Jag hittar lite byxor. Och det var en annan chestplate. Då går jag hit upp då. Ja, den tar jag. Här fanns det sängar. Och inget mer. Vad hittar du för? Ja, du hittar en iron. Ja. Du har också iron. Ja. Nej, det har du inte alls det. Jag vet inte. Jag har ju chainmail. Det är väl bättre. Men braxer har ju inte jag. Nej. Jo, det här har du braxer. Det här var ju ett stort hus här bredvid också. Vill du ha braxer här? Braxer. Galaxer är mina braxer. Utan nej. Men byt armor. Då gör vi det. Ja. Hade inte du iron chestplate nyss, UFO? Nej. Men hallå. Hallå. Ja, hej. Såg ut så. Vad fan nu då? Vänta nu. Hallå. Min klick. För klickare funkar inte. Musen? Ja. Här är det någonting i skogen. Nu förlorar du skorna i alla fall. Ja, men jag kan inte lägga tillbaka dem. Jag kan inte... Oh, the ice will bind you. Vad tusan är det här? Du kan inte flytta om grejer i inventory. Nej, eller? Precis. Det var ju en bugg jag fick förut också. Ja, men det är bara reconnecta. Ja, jag fick starta om hela Minecraft. Aha. Vi prövar reconnecta. Vart tog du vägen? Linus, du försvann! Buongiorno. Kör någon då? Fått på huvudet. Nej, det funkar inte för mig. Förbannat! Men starta om Minecraft då. Då gör vi det. Ja. Det var det du gjorde. Vänta, vi får. Vänta. Isen ska binda dig. Mm, jag såg det. Det är ju livsfarligt. Det såg ut som något tempel här, så det här ser nog rätt ut. Åh, den spånar i trät här. Kan vi titta här lite i skogen medan han håller på? Nu ska vi se här. Handling. Du vet, det går fort. Ja visst. Det är massa spindelspåner som skit i träna här utanför i skogen. Mm. Hur ser du dem då? Men de är ju i trät. Då ska vi ta och se vars ni är. Där. Hej! Ja. Funkar du på armor nu? Gör det nog. Och vad är det här då? Det här är något litet tempel vi ska in i. Har du bytt armor? Ice will bind you. Jo. Nu har du chainmail armor här. Jag går först. Men byt armor. Softies. Byt armor. Jag har byt armor. Byt armor. Det tar ju sån tid innan det smälter. Ja. Jag kan inte stå där och glo. Jag kommer inte in. Det är så kissar. Nu. Hej, Baberiba.